Alltså, STG'n är fortfarande bästa AR'en och de har fått en del på statiken, men den är fortfarande inte dålig. Ja, de har sänkt STG'ns max damage, de har nerfat statiken med en skada, nerfat headshot multiplier. Det märktes rätt så mycket att MCV'n gjorde mer skada på. Det är minst ett lag till. De droppar botten. En stor attack. Aj, det var du. Ja, det var jag. Vi sticker ner. På direkten. Ja. Går ni ner i lilla, eller? Nej, fan. Alltså, vad är det han har? Det var vänster sida, va? Det var till vänster om dig. Ja, precis. Han headglitchade. Det var den snabbare och snabbare sidewinder. Han hoppar ut. Ja, det är en till. Fuck. Lightping. Han crackar, fattar. I trappen. Och han på andra sidan är också crackad. Han som är bara precis rakt. Han är down på andra sidan. Jag är på taket igen. Inga plates. Jag får hoppa över och döda. En droppar in botten stora. Eller vad heter det? Andra våning stora. Han är död och hans kompis är död. Alltså, de här senaste tre har jag dödat utan plates. Ja, jag hittade precis plates nu. Över oss har vi folk. Ja, det är nog jag. Nej, men det lät som det var någon mer. Nej. Men det kanske var det. Jag går och hämtar lite ammo. Mm, hänger med dig. Det är folk som YY'ar. But why? De är bottenvåning. Ja, de har fixat card reader buggen dock. Donald. Bra, tack. De har folk kompisarna ute på båten. Oh, specialist. Tack så mycket. Ska vi gå på båten då, eller? En till droppar båten. Det var båten. Nej, det var nära. Han hoppade från kanonerna precis. Han är precis under. Han går höger. Mm. Lilla tomt. Är du säker, Linus? Ah, sniper. Det är två stycken i ditt hus, Niklas. Två stycken ner på båten och en vid ett mellanområde. De står och sniper ner från båten. Förutom. Hej. Vi skiter i båten. Oh, specialist. Nice. Nej, det var jag som hittade. Jag bara narratar. Nu är det nu, typ toppen. Inne i kontroll på taket. Ja. Lilla stora. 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 Jag kan inte hoppa upp. Nu dör jag. Jag kommer. Jag var tvungen att fly båten. Vart var han? En är down, en är botten här, där nere. Vad är här, där nere? Där marken, han är, en är, jag vet inte, där jag har markerat något jävla fingeravtryck. Nere vid bilen. Botten på lilla. Vid bilen vid lilla har ni. Och ni har folk som pushar upp vid lilla huset. Skada toppen lilla. Oh, vilken gå inte in genom dörren från bron till stora. De sitter i alla hörn. Jo är vi. Får komma upp på taket.
Jag kan inte komma till er. Jag är vid bystation och håller på den. På taket har ni folk. Jag tror det är stora nu. Uppe i trappan. Kommer upp från repelleringen. Nej, han backar av. Kommer upp genom stora nu. Det är folk ute i tälten som sitter och sniper. Japp, yep, det är någon i tälten. Ja, så säger den inte till om den, nej. Jag är ett annat på övervåning. Övervåning, och de droppar in på taket nu. Så är en på taket. I trappen. En är död, andra våning. Taket är de. Taket. Längst uppe. Fågelbo där uppe. Är det något med det här game-modet med att man inte får höra om det kommer airstrikes och sånt? Ja, jag vet inte. Nej, jag vet inte. För jag har inte fått höra någon. Så vi har folk ett lag ner på båten säkert. Mm. De har varit större hela matchen. Och så blev jag snipad. Var fan? Ja, där är de. De är där. Jag behöver res upp på taket. Ja. Kom här. Jag borde vara safe. Nu kommer de. Är uppe, längst uppe. Två stycken. Uppe, allra längst uppe är de. En är nog jättedöda. Nej, han klarar sig nog fan. Jag har inget att slänga på honom. Ja, det är båten som rövknallar oss hela tiden. Eller förlåt, jag menar i större. Yes, same, same. Jag dödade en på taket innan jag hoppade ner. Taket igen. Dödade två på taket. Är det... Sista är one shot på taket. Jag kommer. Var är han? Är ja. Finish han. Jag han kommer. Är downad, han ligger han här bakom, men jag fick... Nej. Jag är snipad från headquarters. Headquarters, nej, living menar jag. Det stora huset med hålen på taket är jag snipad från. Hålen på taket, va? Därifrån sköter mig. Okej. Okay. På taket, till. Igen. De springer ner för trappen nu. Kom här. Han är jävligt låg i trappen. Ja, det var han. Det är råkade slå en stor för skjutan. Som är på väg in. Jag kan inte längre se... En till droppa in på taket. Kan inte längre se någon på båten. Fick gå. Alltså de bara... Rappellering! En till i luften också. Hör mig! Womp, leiping! Nice, thank you! Finisher. En droppar den bredvid. Han kom eventuellt på repelleringen, ja. Nej, trappen! Jag hörde folk i trappen. Specialist. De är längst nere och springer runt. Ja, de är här. Han springer upp. Nej, men han kommer bakom mig nu. Upp på taket. Där är han på bystation. Jag går till lilla. Han är precis nedanför trappan, han är i gasen. Han är stora, precis vid bron på tredje våningen. Han kommer ut på bron nu. Han är i lilla huset, långt uppe. Han blev pushad. Hoppa ut härifrån. Han kommer förmodligen hoppa ut tredje våningen eller ta bron på sidan. Han köpte in uppe. Han är rakt framför dig.
folk från prison, det är inte värt. Köp ut. Nej. Fuck you. Tarmen, nej, han droppar längre bort. Yes, please. Thank you. Jag kan köpa in en av er. Vem vill bli inköpt? Vem har mest pengar? Jag har 8000. Ja, Petter har pengar. Jag har pengar så jag kan köpa in. Duschen ser tom ut. Vad säger ni? Vart ska vi ta vägen? Vänta på att vi kommer in. Och sen... Japp. Då tar vi duschen. Jag hör folk ovanför. Folk ovanför. Taket, precis. Det är folk ovanför, ja. Tror det är folk i tarmen också. Mm. Ja, folk i tarmen också. Kommer från trappan. Skadad bara. Utanför här. De slåss här uppe. Ja, jag är med dig. Crackat. Hon är precis inne till höger. Hon är lifepingad. Tack. Tror du var en down? Hon self-pressar. Jag ser inte! Jag behöver rest, tack. Jag går ner i duschen igen. Så byter vi håll. Specialist som ligger på marken. Tror jag har mitt fortfarande faktiskt. Nej, du skiner. Ja, jag tänker, så byter vi håll. Går vi ut mot... Nej, vi går igenom fängelset, va? Nej, det är en mål. Vi kan inte gå igenom här. Då får vi upp i köket. Ja, dit mot rosa, tänker jag. Ja, upp i köket då. Det är folk på catwalken. De hoppar ner mot playstation. Längre upp har vi folk. Direkt över oss. Mm. Ja, en till ner på buy station. Han är helt cracked. En landar på muren där. Jag skickar sån plate box och allting det. Box. Jag har minerat trappen, så där kommer de att trycka. Vi har på hörnet på fängelsetaket också. Borde pusha strax. Hon rör sig ovanför oss. Vi behöver pusha ut sen. Och jag har ingen gas. Jag har gasmask, men jag har ingen... Vänster. Någon tittar bakom mig. De jagar. Var beredda. Bakom er. Ja, de är över. Två dannade. Dörrar jag själv, Linus. Så kan någon köpa in han. Pet Trips. Köp in Linus. Niklas, du får köpa in Linus. Han är långt vid nästa torn nu. Han är crackad uppe. En av dem. De är två stycken där uppe. En down. Nice, det är en till kvar där uppe. Långt vänster. Där. Och jag tror det är lite ner. Jag är med dig. Det är folk inne i långhuset, så... Uppe på långhuset. Mm. Jag self-pressar bara i gasen. Bakom mig. Någon tittar bakom. Det finns en som har landat ute på udden. Tittar du? Ja, jag fick en. Utan någon HP alls. Landa här och ta vapen, ja. I luften. Han kan splätta ovanför här. Där är han ute vid dig, Petter. Ah, lightping, bra! Köper du in någon till, eller? De är på ovanvåningen, Petter. Han fick in en till. Två stycken som droppar in. Tre stycken som droppar in. Downer han.
som är på taket nu. Jag behöver en AR nu just nu. Han andra droppar där. Bra gjort. Well done. Mycket bra gjort. Mycket bra match. Det känns att motståndet inte är på samma nivå som det brukar. Jag tycker det också. Denna var annan. Det är snyggt att ta sig... Precis, och lägga en airstrike längs med hela taket. Ta av sig gasmasken innan hans kropp når marken. Liksom. Mm. Livet hade inte ens varit för mig. Liksom. Nej. Two hands and a dream. Han låtsas. Det är bara så fingerpistol, det är allt han behöver. Ja. Ja, men det var roligt. Oh, det var bra. Det var lite kaos. Matchen. Det var massa bara... Non-stop action var det. Nu tittar inte jag på vad jag fick. Vad var jag medic, va? Japp. Yep. För att du restade... 17, 12, 8. 1. Ja. Nej. Jo. Jo, det var det. Ja. Jag sparade den. Det var roligt, faktiskt.